Hej allihopa, idag så har vi en till unboxing från speedcube.se, så jag tycker vi börjar direkt. Så det här är då en Cycling Boys Pyraminx version 2. Och jag äger just nu bara en Shengshou, så det här ska bli lite intressant att testa. Så den kommer med en penflip. Så den känns väldigt lätt, men vi kör på första vridningarna. Okej, så first impressions. Den känns väldigt lätt i klickandet. Just nu ganska ostabil, men tensionsarna är inte så himla even heller. Den vrider inte superbra. Tipparna är ganska bra tycker jag. De klickar alltså till plats om man säger så. Den känns ganska bra om man bara vrider på den så här. Men den är ganska typ lös, känns som. Jag vet inte riktigt vad jag ska tycka om den här just nu. Den är lite ostabil, ganska ostabil faktiskt. Men jag tror faktiskt att om jag sätter upp den här så kommer den bli riktigt bra. Hittills är det i alla fall min nya main. En grej som jag verkligen älskar med den här är att insidan här är vit. Precis som på Mojus och Cheese. Så det tycker jag verkligen om. Nu går vi vidare till X-Men Galaxy. Och det här är då sculpted version. Så vi öppnar den här. Så kommer det en stor sån här manual till den här. Där man läser hur man löser kuben. Och här är då kuben. Först så måste jag bara säga att jag har velat ha en sån här ända sedan den kom ut. Och jag vill också be om ursäkt för det dåliga ljuset. Men det är väldigt mörkt ute, men jag vill ändå spela in den här videon. Så ja. Okej, så sculpted version. Den känns ganska bra. Det är inte jättehöga så här ridges eller vad man ska säga. Dians har ganska stora, men vi kör lite first turns. Wow. Okej. Det här är riktigt, riktigt bra. Det här är så min nya main. Wow. Den här känns också ganska typ att tensions inte är så himla jätte-even. Eller jämna. Men wow. Det här är direkt ur lådan och den vrider verkligen superduper bra. Den har en väldigt, väldigt sandig känsla. Och en grej som jag också älskar med den här är att insidan är vit. Som jag sa med Pyraminxen. Det är nog det jag tycker om mest. Den känns ganska lös. Ja, den var ganska lös. Ska se om jag kan ta ut en bit. Så vi kan kolla på det. Oj. Så här är bitarna. De är ganska små faktiskt. De här typ greppkanterna. Man får ganska mycket grepp. Faktiskt. Även om de inte känns så jättemycket. Men vi testar corner cutting. Och hjälp. Det här är ju jättebra. Det här är liksom way over 45. Wow. Jag tycker verkligen om det här.
Tack så hemskt mycket för att ni kollar på den här videon, och jag vill säga ett sjukt stort tack till speedcube.se för att de skickade dessa kuber till mig. Det kommer att komma ut en review på båda de här två någon gång i framtiden. Så ja, men det var allt för den här videon, så tack så hemskt mycket för att ni kollade, och glöm inte att prenumerera och kommentera vad ni vill se mer av. Och så ses vi i min nästa video. Så hej då!